jävla grisnitt. Det här är... Tyska, den senare CR-krönan. Byggt 1910. Styrning. Ska se om den kommer igång på av sig självt. Nej. Nej. Här går sin källa. Nej, det går inte bra. Jag åker högst upp så. Jag ska ta en bild på den andra hissen. Du kan åka högst upp om du vill. Men vill du kolla schakten med dig? Ja, men du får ta min tryckansläggning.